Här i Ar på Gotland har man försökt rädda Östersjötorsken. Vi har följt det 5-åriga projektet Recod sedan starten 2021. I del 1 och 2 har vi kunnat följa hur man lyckats få torskarna att leka i laboratoriemiljö och därigenom kunnat få fram torsklarver. Vi har även följt med när dessa miljontals larver satts ut på olika platser. I del 3 ska vi följa hur det går med projektets svåraste del. Så här sa dåvarande projektledaren Lars Wallin 2021. Det jag själv tror är den största utmaningen, det är att hitta de här fiskarna igen på de platser där vi sätter ut dem. Dels att de naturligtvis måste överleva, de som vi sätter ut, några av dem i alla fall. Men sen ska vi dessutom hitta de här och kunna härleda dem till våra utsättningar. Det tror jag blir den stora utmaningen. Vi åker ut med forskningsteamet i Tvären utanför Nyköping. Vi ska försöka återfånga larver som vi har satt ut tidigare under säsongen genom att hova upp dem. För att se att de har klarat av utsättningen och om de har klarat av att börja äta. Då blir det ett första mått på att de har möjligheter att överleva ute. Vi ska ju hitta liksom en 5 mm lång torsklarv i en skärgårdsvik. Om vi lyckas så skulle vi förhoppningsvis ganska snabbt kunna få en utvärdering av att våra torskar har lyckats etablera sig i Tvären. Det är ändå så hoppfullt varje gång. Ja, vi kör. Vad sa du nyss? Det är så spännande varje gång. Och se vad man får. Men det verkar inte vara någon fisklarv alls. Bara spigg och maneter. Här är en larv. Och det ser ut att vara en torsklarv. Man ser att den har mat i magen. Här är en. De är så himla små torsklarver. Och de liknar varandra, fiskarna i larvstadiet. Så nu har vi idag lyckats få återfångst av torsklarver. Eller förhoppningsvis så är det torsklarver. Men vi fick upp 7 stycken fisklarver. Nu kommer jag ta hem larverna till stationen. Kommer titta på dem i luppen för att se om det är torsk. Och sen om det är torsklarv så kommer de att skickas till New York för analys. Det blev tyvärr ingen New York-resa för de små larverna. Det visar sig vara smörbullslarver de fått upp. Men 2 månader senare ringer en upprymd Johanna. 2 fiskare i Tvären har fångat torskar av en för platsen ovanlig storlek, så hon beger sig dit. Han har fångat 6 stycken torskar som är en storlek mellan ungefär 14 och 18 centimeter. Den vanliga torsken de får då en gång om året, den brukar vara 40 centimeter. Så det känns ju misstänkt att det skulle kunna vara några av våra torskar ifrån projektet där vi har satt ut i samma vik. Är det våra torskar så är det ju helt otroligt att vi har kunnat få tillbaka dem efter bara första utsättningssäsongen. Och att det fungerar. Jag vågar inte tro på att det är sant riktigt. Det betyder ju att projektet har lyckats. Halloj! Vad roligt. Tack. Jag minns inte på alla tusentals nät jag har lagt att vi har fått små torsk, alltså såna här 2-årsyngel. Det som var mest fantastiskt med den här, att den såg ut som en torsk. Ja. Det var det som gladde mig mest. Första sekunden när jag såg. Jösses, det är ju en torsk. Vi har ju fått 6 stycken nu då. Det här är 6:e. Jag kan säga att jag har gjort många saker. Vi har kläckt gäddor, vi har kläckt abborrar, vi har kläckt
You name it, på labb. Jag vet hur svårt det är. Att sen då släppa ut dem i det fria och få tillbaks ett antal. Det är stort. Om det här nu är våra, vi får verkligen hålla tummarna. Ja. Alltså sannolikheten, den måste ju vara jättehög. Tror du det? Ja. Ja, jag vågar knappt tro på det eftersom att det är så... Nej, men var ska de komma ifrån? Då borde vi ha fått de här tidigare, de här små. Ja. Det har vi aldrig fått. Det skulle ju kunna vara att det har varit en jätterekrytering i Bornholmsbassängen och att det har simmat upp jättemycket små torskar. Men ja, jag vet inte vad som är mest sannolikt. Att det här är våra torskar eller att det har varit en jätterekrytering som plötsligt efter många år har flyttat in i tvären. Nästa steg är att de här fiskarna ska åka till Uppsala. Då ska vi ta ut otoliterna för att kunna skicka på analys i New York. Den här gången blev det en New York-resa för torskarnas otoliter. Där finns Karin som är expert på området. Otoliterna är torskarnas hörselstenar och i dem hoppas man hitta svaret. Nu väntar vi på att vi ska ha möte om några minuter med förhoppningsvis resultaten ifrån analysen av otoliterna. Så det har varit många timmar och blod, svett och tårar för att få ut de här torsklarverna. Först har vi plockat in fiskar på labb där vi har skapat en miljö där fiskarna faktiskt har velat leka. Och det har de gjort. Och sen har vi lyckats använda rommen och kunna kläcka fram den till små larver som sen har transporterats via Gotlandsfärja och lastbil i kyla hela vägen till tvären och satts ut. Så har vi lyckats med det så är den så lång, det är många arbetstimmar och som, ja, det skulle vara fantastiskt att få ett positivt besked. Så Karin kommer vara på länk ifrån New York och berätta för oss. Hej. Hallå Karin. Hej. Hallå. Så vem är det? Det är Johanna och Susanne Susanne. Hej. som jobbar här nere på AR. Ja, okej. Man har fött upp torskarna i laboratoriet i en högre salthalt än de har i sin naturliga miljö. Det är den skillnaden som Karin förhoppningsvis har hittat i torskarnas otoliter och genom det kunnat säkerställa att det är projektets torskar. Jag måste säga att jag har inte sett någonting som säger till mig att jag ser någonting som är speciellt annorlunda än vad jag ser på andra vilda fiskar. Så det kan hända att jag missade, om det var något speciellt i kärnan. Men jag var väldigt, väldigt noga, som jag säger, väldigt typiskt ut. Men det är ingenting som skiljer liksom. Nej. Men som sagt så såg jag ingenting som slog mig för dem. De såg helt typiska ut. Kan det vara så att de är egentligen därifrån? Kommer från tvären? Nej, det är för låg salthalt i tvären för att de ska kunna bli till i tvären. Så de måste ha simmat dit i så fall. Om det inte är våra. Tack så mycket så länge då hörni, så hörs vi. Okej. Ha det så fint. Tack. Tack så mycket. Hej då. Hej då. Nu ska vi alltså trösta oss. Ja. Lite besvikelse. Jag tycker. Ganska mycket. Innebär att vi fortfarande inte vet om det är våra fiskar som är återfångade eller inte i tvären. Så vi behöver utvärdera andra metoder och andra sätt att kunna göra det på, som till exempel skulle kunna vara DNA. Ja, jag köpte semla och trösta med.